Välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Tack för att snacka lite rekar inför omgång 30. Det är sista omgången och alla lag kommer spela samtidigt, så gör inga byten, men här kommer lite tips på vad du kan göra. Och ett annat tips är att du jättegärna får trycka på gilla-knappen och trycka på prenumerera-knappen och uppmuntra hela vägen in i mål. Så ska jag också försöka avsluta. Jag har haft som sagt lite datorproblem här som gör att bilden laggar lite, men jag hoppas ändå att det ska vara en okej video. Så missa inte gilla, missa inte prenumerera, missa inte deadline och missa inte att kika lite på matcherna. För som ni kan se här uppe så är det alla matcher börjar klockan 15, vilket innebär att ungefär en timme innan kommer vi ha alla startelverna till alla lagen. Och då är det helt enkelt upp till dig. Och det första du ska göra är inte fundera på vilket byte du ska göra, utan det första du ska göra med ditt lag när du får startelverna är att se vilka spelare har jag i laget. För du vill inte byta ut, säg att du saknar 2-3 spelare, du vill ju inte byta ut en spelare som startar. Även om spelaren bara skulle kunna ta 2 poäng, så är det ändå bättre än 0 och eventuellt bättre än att gå minus också. Sen är det svårt också att välja vilka spelare innan vi går in på själva rekarna här då. För AIK har mycket att spela för. De kan med egen kraft liksom fixa en Europaplats. Det är de sugna på. De är sugna på att vinna hemma på Strawberry. Sen också Halmstad BK är också peppade. De behöver ju också ta poäng här och vill ta poäng, men inte lika mycket som AIK tror jag de känner ändå. Och det är klart att det är tajt för Halmstad BK också, men det är ju i princip det är ju redan klart i alla fall att Kalmar och Västerås kommer lämna den här serien, vilket talar för lite längre ner som ni kan se att deras motståndare kanske har mycket att om de är sugna och vill göra några mål, så har de goda chanser att göra det. I alla fall, AIK är på hemmaplan, så de kommer vara taggade för det. Djurgården kommer vara taggade att försöka ta in den här Europaplatsen. Samtidigt så kommer de också vara taggade att visa hemmapubliken i Allsvenskan att de faktiskt är ett bra lag, vilket de visade andra halvlek här igår mot Panathinaikos. De spelar också mot Norrköping som luften verkligen gick ur förra omgången när de klarade sig kvar. Och jag tror liksom att det är klart att de kommer anstränga sig så mycket de kan, men det kommer vara ett ganska utcheckat och ganska färdigfirat IFK Norrköping som... jag tror att Djurgården kommer ha goda chanser i alla fall att göra några bollar på dem. Sen har vi Gais Sirius, en oviss match, svår att säga om. Det är klart att Salek kommer vilja göra fler mål. Det är klart att Ol Holmström kommer vilja göra fler mål. Frågan är hur mycket defensiven kommer prioriteras i de här mittenlagen. Vi har ett Värnamo som har en hel del att spela för mot ett Elfsborg som verkar vara helt utcheckat. Det är klart att det kommer finnas spelare i Elfsborg som vill göra bra prestationer och... jag tror absolut att Hedlund får ett mål eller assist den här matchen. Men samtidigt så kommer det vara ett mer motiverat Värnamo som har en bättre stigande form i Allsvenskan än vad Elfsborg har. Några som tyvärr inte har det och som Djurgården med sitt svaga spel i Allsvenskan skickade ur är Kalmar FF. Ledsen för det, David. BK Häcken kommer ha goda chanser mot ett Kalmar som redan är ur Allsvenskan i alla fall. Och jag tror att Rygaard kommer vilja visa någonting. Nysignat kontrakt, han har varit besviken på sina lagkamrater. Jag tror att han är sugen och jag tror att det kan bli både mål och assist i den här sista matchen mot ett Kalmar som har legat nere i botten hela säsongen för insläppta mål. Sen har vi Malmö FF, det är hemmaplan. De kommer vilja visa någonting, så oavsett vilka Malmö ställer ut så kommer de ha goda chanser till spel. Och här kan man ju absolut, om Thelin får en start, då kan jag själv tänka mig att gå tillbaka till honom. Jag sålde honom i förra omgången. Vi har ett Mjällby och IFK Göteborg, ganska oviss match vart den ska ta vägen, men man kan helt enkelt spela det man har här. Och vi har ett Bayern som vi vet kommer lufta en hel del spelare, vilket Västerås också kommer göra. Så med de olika sakerna sagda så hoppar vi över till lite spelarekar. Och vi börjar längst bak som vanligt med målvakterna. Vi har Fredrik Andersson, 4,0 miljoner är satt ut efter en budgetkeeper som spelar i ett motiverat lag IFK Värnamo som har lite stigande form, som får tillbaka Steinwender och som dessutom spelar hemma mot ett Elfsborg som har varit ganska utcheckad i Allsvenskan och nog satsar mest på Europa. Jag tycker att Fredrik Andersson, om du behöver en budgetkeeper, inte behöver vara fel. Likaså Abrahamsson, 5,1 miljoner, spelar mot Kalmar, jag nämnt allt det där redan. Inget dåligt val, och inte heller Oliver Hahn. Det finns ju en risk att spelare och målvakter också kommer att rotera sina omgången, så ha koll på keepern och glöm inte bort dem. Men det här är tre alternativ som jag tycker, om de startar, är helt okej alternativ. Hoppar vi fram lite så ser vi fortsätta att Tykosen tycker är ett bra alternativ. Jag tror att han har goda chanser att få en assist eller mål hemma mot Halmstad BK. Vendin Thomasson, han har ju tagit, sen jag tog in Lundgren har ju Vendin Thomasson kommit tillbaka i elvan och tagit fasta situationer.
Så jag tycker att han är jättebra. En otroligt fin fot på hörnor och allt möjligt. Så det kan absolut ge utdelning. Jag tycker att han är ingen dålig transfer in den här veckan med Sirius på hemmaplan. Sen är Steinwender tillbaka från, var inte med senast här, 4,9 miljoner. Helt okej alternativ också tycker jag. Stark på bonus. Jag tror att han kommer ta gott om bonus också. Så är det så att du vill ha en spelare med lite golv, så tycker jag Steinwender inte behöver vara fel. Också han då hemma mot Elfsborg. Kikar vi på mittfältet så ser vi Rygaard 11,3 miljoner. En spelare som jag funderar på att ta in. Kalmar FF borta som ni kan se. Det är samma match som Agbonifo har. Agbonifo har gått upp till 6,0. Men är fortfarande värd i priset alla dagar i veckan. Men jag tror att Rygaard är ett av de hetaste kaptensalternativen den här veckan. Och vill ta in honom. Jag hoppas också att jag kommer ha möjlighet att göra det. Jag tycker också att Tokmak Nguyen 8,8 miljoner också en spelare man skulle kunna ta in hemma mot IFK Norrköping som är helt utcheckat. Avslutningsvis då på anfallarna Dennis Hymmet 8,8 miljoner. Norrköping hemma. Samma sak där. Han är sugen på att göra ett mål till. Han är sugen på att visa hur duktig han är. Han har ett jättefint tillslag och även om han kanske inte alltid har kommit till de allra bästa målchanserna i Allsvenskan så kan han göra målbevisligen en bit utifrån. Så jag tycker att han mot ett relativt utcheckat och färdigfästat Norrköping på hemmaplan på Tele2 Arena inte behöver vara fel. Inte heller Erabi på bortaplan. Det ryktas ju om att Kim kommer att lufta en hel del yngre förmågor. Yngre än de redan spelar, det vill säga de har ju den yngsta startelvan redan nu i Allsvenskan. Så det kommer att luftas lite spelare som inte fått så mycket tid kommer få det. Men jag tänker ändå att Erabe som har varit bänkad någon match här och var kommer ändå vara sugen på att fortsätta visa. Och jag tror också mot VSK så kommer Kim resonera att han vill bygga upp Erabes självförtroende inför nästa säsong. Så jag tror att Erabe kommer få goda minuter och det är också en spelare som jag tycker är värd att ha i sitt lag och kanske till och med ta in. Och lika så Thelin, om han startar, och det gäller ju alla de här spelarna, för vi får ju alla startelvorna, så gör inga byten förrän du ser alla startande spelare. Men jag tycker Thelin är ett bra byte in om han startar. Och jag skulle inte bli förvånad över en enpoäng, jag skulle inte heller bli förvånad över ett hattrick. Han är nog sugen på, med tanke på att han vann skytteligan sist, att kanske till och med i alla fall hota lite där, så det kommer vara motiverad Thelin i så fall om det är så att han startar den matchen. Men som sagt, det kan ju bli tidigt byte också. Så det var allt för idag. Är det så att du gillar sånt här material så se till att gilla, se till att prenumerera. Då missar du inget material. Vi kör ju lite Fantasy Premier League också. Så var gärna med och uppmuntra att gilla och prenumerera. Det kommer komma en sluttankar också. Jag tror inte jag kommer hinna göra den idag så det kommer komma ut i morgon med mina sluttankar inför sista omgången 30. Och allt det kan ju raseras precis som alla de här rekarna kan ju raseras. För det är ju så att vi kommer få alla startelvarna och då kommer vi se att det är väldigt många spelare som vi trodde startade inte kommer starta. Så ha en liten tanke, ha en liten plan på det. Prioritera att ha koll på vilka som finns i startelvan så att du minst om du får 11 spelare till spel, för det är faktiskt det som räknas mest. Och framförallt kom ihåg att även om du inte har några spelare alls på söndag så är fantasy inte meningen med livet.